you in my sights. Jag såg den, men det var inte så att jag höll på att bli träffad, kändes det inte sånt. Sinnessjukt! Oj, oj, oj! Men så sover. Ja, den här är kul att komma ut. Jag har slipat honom. Jag har slipat honom. Shutter. Jag håller dem framme. Slipet på tracet! Och Norba tillbaka. Ja, jag slipade helt sick sleep. Tack för att ni har tittat. Det här är den kortaste video jag har gjort någonsin på Dunderspelar. Men det är också en video som gick ner väldigt, väldigt mycket jobb i. Jag tycker det är superkul att spela Overwatch. Jag ville bara att jag skulle märkas och synas i en video. De flesta av de här klippen är från när jag har spelat Competitive eller en del Quickplay också senaste veckan. Men ni ser också att det finns lite gamla godingar från gamla Dunderspelar-videos och streams. Så att det här är nog ihop klipp med roliga Ana-grejer, för att jag tycker det är så himla kul att spela Ana. Jag tycker det är så himla kul att spela Overwatch nu. Jag vill att det skulle märkas i en video. Så jag hoppas att ni har gillat den. Så syns vi snart igen i en annan video. Toodles!